När jag är bjuden på middag, då föredrar jag något enkelt. Stekt fläsk med löksås och bakad potatis till exempel. Och så en sallad som förrätt, därför att något grönt vill man ju ha till varje måltid. Tänk på att fläsk är godast när det är knaperstekt. Och att sådana här paket är bekvämast och bäst. Fläsket är magert och sältan är densamma från gång till gång. Fläsket får stå varmt medan jag gör såsen. Till en början med fräser jag finhackad gul lök i fläskflottet. Löken får stekas så den blir lite ljusbrun. Purar över lite vetemjöl. Jag tillåter mig för en gångs skull att gå ifrån den klassiska svenska husmanskosten och krydda lite extra med paprika. Jag får också fräsa lite grann och så fyller jag på med gräddmjölk. Lite salt. Ja, det här blev ju en ganska så speciell löksås. Och ibland har jag gjort det med curry och det är faktiskt riktigt gott det med. Här är salladen som jag gjorde förut. Och salladsåsen är vanlig vinägrett, det vill säga en tredjedel vinäger, två tredjedelar olja, osockrad senap, lite salt och peppar. Och så ska man blanda väl och i sista ögonblicket. Potatisarna har stått i medelvarm ugn i bortemot en timme. Och nu gör jag ett snitt så här på dem. Klämmer lite och lägger dit en klick margarin. Som avslutning vill jag ha en fruktdessert. Ett moget päron skuret i tunna skivor med lite socker och citron. En enkel och lätt måltid tycker jag. Och så till sist har jag fått ett väldigt trevligt stadsbusuppdrag av tidningen Hon och Han. I Hon och Han finner ni några sidor som handlar om mat med recept. Där finns också en pristävling och den går ut på att ni ska komponera den måltid ni skulle vilja bjuda era bästa vänner på. Det bästa middagsförslaget vinner första pris som består i att jag kommer hem försedd med nödig personal till er och lagar den middagen som ni har komponerat. En middag för 10 personer. De följande 4 pristagarna för var det är att ha en person med sig till Stockholm och bli bjudna på en riktigt god middag på Operakällaren. Lycka till! Välkomna!